Okej, okay. nu har du lärt dig massor om undergradsekvationer. Nu ska vi titta på fullständiga undergradsekvationer. Um, när man har fullständiga undergradsekvationer man kan lösa den med en kvadratkomplettering eller man kan lösa den med pq formel Den här uh, pq formel finns i din uh, Vätaren. Formelblad som du fick av mig eller du kan googla på nätet, skriva bara eh, Formelblad matte 2a eller matte 2 så kommer det fram i pdf-form och sen laddar du ner den Så leta efter den här. Du kommer att använda den här många gånger. En av de centrala eh, centralt innehåll för det här för den här kursen är ju pk-formel att kunna lösa okej okay? Så hittills, som vi har gjort hittills, de flesta av dem är repetition för kapitel kapitel 3 eller vad det än var, ekvationer och algebra i matte 1a. Okay. Då ska vi härleda den här genom att lösa en ekvation bredvid. Vi har löst den här innan med kvadratkomplettering. Om jag ska här leda den här med kvadratkomplettering också. Så att ni ser det. Så vad gör vi är att vi ska få bort den här 13 där. Jag vill inte ha 13 än så länge. Så jag får... Det 13, äh, så tre, med 13, adderar med 13, adderar med 13 båda led så har jag X och till 2 plus 12x eller lika med 13. Vi gör likadant med den här också. Så vi måste få bort Q där, det var konstant genom att subtrahera Q. Så har vi X uppe till 2 Där är Px. Är lika med eh, vad blir det nu? Negativ Q. Där. Okej. Okay. Och sen vad gjorde vi? Vi dividerade den som är i mitten har vi, där vi adderar med 12 dividerat med 2.

Okej. Okay. Och sen om, man, om, om, vi, om vi förenklar den så har vi x upphöjt till 2 är där med 12x är därmed 36 är lika med 13 är därmed 36. Ja 12 dividerat med 2 är 6 och upphöjt till 2 är 36. Men här kan vi inte göra riktigt men vad vi kan göra vi kan göra ordning så att den här negativ inte är den som kommer först ser vi x upphöjt till 2 addera px addera med p genom 2 upphöjt till 2 är lika med p genom 2 upphöjt till 2 minus Q. Och sen om man har gjort den det här är vår a upphöjt till 2 det här är vår b upphöjt till 2. Okej, okay? så det är samma här också ser vi det här är vår A upphöjt till 2 och det här är ju vår eh, B upphö upphöjt till 2 som vi har haft innan. Om ni kommer ihåg det. Den här som vi har haft A plus B upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 plus 2AB. 2AB är därmed B upphöjt till 2 varför jag nämner det fortfarande. Så man har gjort den. Så där här blir det om man förenklar den så får vi X. Och därmed med vårt B är ju P genom 2 upphöjt till 2. Lika med P genom 2 upphöjt till 2 minus Q. Och här är det här blir det X plus 6 upphöjt till 2 eller lika med 49 Okay. Vi är nästan där och sen tar vi, vi tog roten ur här. Till båda. Det är den som vi ska göra här också. Där roten ur till båda och sen roten ur till båda. Så de tar varandra, samma sak här, de tar varandra. Så här har vi bara, vi ska skriva här. X plus 6 är lika med positiv negativ 7, den vi har fått innan. Och där också har vi X plus P genom 2. Eller lika med positiv och Rutan ur X Är P genom 2. Upphöjt till 2. Minus Q. Och sen om vi, om vi här båda leden här med P plus Är P genom 2. sätter vi P genom 2. Så ser vi att X är lika med den här nu då som vi som jag har skrivit här första. Och det här är en formell. det betyder att du kan använda utan att du kommer ihåg processen. Jag har bara gjort det här så att ni förstår varifrån kommer det. Och då ska vi lösa en ekvation som är som vi ska använda pikformel. Jag har skrivit det här så att ni ser det. Så, som ni ser här, jag har 6x där och jag har P bredvid X så det måste vara mitt P är ju 6 och min Q är 5. Q är ju det konstant, Inget, ingen X alls. Så då hade vi har X är lika med P alltså 6 men ser vi att vi har negativt där så vi skriver negativt där också genom 2 plus minus rutan ur vi har p genom 2. A. Det ska vara 6. 6 genom 2 menar jag. Parentes upphöjd till 2 minus 5. Q är ju 5. Så har vi negativ 3 plus minus roten ur. Vi har 3 upphöjd till 2. Det är 9 minus 5. Så har vi negativ 3 plus minus roten ur. 4, så är vi negativ 3 plus minus 2. Därför att roten ur 4 är ju 2. Så har vi 2 x nu då. Vi har negativ 3 plus 2 som är negativ 1. Jag skulle kunna skriva där under. Förlåt. Så har vi negativ 1. Och sen vi har x 2 som är negativ 3 minus 2 som är negativ 5. Nu skriver jag här Xo1 är lika med negativ 1. Xo2 är lika med negativ 5. Vi tar det nästa. Vi har ju x sub till 2 plus 10x minus 96. Okay. Så Vi har ju vårt P igen är lika med 10. Och sen Q ser ni sig där att vi har negativ 96. Det är Jätteviktigt att ni fattar hur Okej. Okay. Ja Då har vi den här nu då. Så har vi pk-formeln igen så har vi x är lika med P är ju 10 genom 2 upphöjt till 2 plus. Minus. roten ur. Vi har Nej nu har jag gjort mig jättekonstigt här nu. Det är bara p, plus, då. plus, minus. Rutan ur. Nu är det där. Tio. det. 10. med 2. Upphöj till 2 här med negativ 96. Så. Och då har vi negativ 5 plus minus rutan ur. Eh, 25. Därför 10 dividerat med 2 är 5 upp till 2 är ju 25 plus 96. Så har vi negativ 5 plus minus rutan ur 121. Så har vi negativ 5 plus minus eh, 11. Det blir rätt så har vi x sub 1 jag ska inte göra mer som en ekvation så jag gör bara så här. Negativ 5 plus 11 är ju 6 och sen x sub 2 Negativ 5 minus 11 är ju negativ 16. En annan exempel här som ni ser. Då har vi, ah, inte säg lik den här, det måste lika den här så vi måste se till att det blir lika som den där. Som vi lika med noll först så subtraherar vi med 18x or, så att det blir noll. Så har vi 3x upphöjt till 2 minus 18x det kommer efter och sen 21 är lika med noll. Nu ser det nästan lika ut men ser ni att det bara är bara ett där. Så vi måste se till att det måste vara 1. så vi måste drividera den här med 3. Drividera den här med 3. den här med 3. och den här med 3. Okej, okay. så vi måste dividera alla med tre. Så har vi x av 7 till 2 minus 6x är därmed 7 eh, Eller lika med 0. No. Nu ser det verkligen som vår pq-formel som vi kan använda pq-formeln. Och vårt p är ju negativ 6 som du ser där och sen vår q är ju 7. Så tecken är jätteviktigt att ni måste includera, so harvi x elika med negativ, serio so dar, defins negativ dar, o san vi har negativ 6 genom 2, plus minus, roten ur 6 genom 2, alza negativ, flot, opetil 2, minus q, edar, hoi. Ok, so harvi negativ negativ, eri positiv, seri 3, 6 dividera med 2, 3, plus minus. Och har vi negativ 3 upphöjt till 2, alltså negativ 3 multiplicerat med negativ 3, det är fortfarande positivt. Så har vi eh, 9. vi med 2. Så har vi 3 plus minus rutan ur 2. Det är vårt x. Där. Så, är 2, det vet jag inte. Det är inte exakt i alla fall men jag vill svara exakt så det är min min X1 är 3 plus ruten ur 2. Och sen X2 är lika med 3 minus ruten ur 2. De här heter exakt. Vill du räkna den det får du göra naturligtvis. Men då heter den inte exakt, då heter den approximativt. Så det beror på vad din lärare vill. Om vi ska göra den med eh, approximativt eller inte. Okay. Nästa kanske. Här har vi här nu. Så vi måste multiplicera den. Så har vi x och till 2. Och sen vi har eh, plus x minus 4x eh, plus minus 4 eller lika med 6. Här vi x av till 2 minus 3x och minus 6 där, minus 6 där. Så att den här blir noll, vi behöver noll där. Minus 3x minus 10 är lika med noll. Och sen kan du göra det eh, själv så att du kan prova det. Jag kan bara berätta vad som är svaret då. Eh, om, du, om du fortsätter med den så berättar jag svaret. Om du har gjort nu så har vi x sub 1 är lika med 5 och sen x sub 2 är lika med negativ 2. Hoppas att du fick den. Ja nu när du känner dig redo så kan du lösa dessa ekvationer som finns i sidan 44 till 47 1173 till 1190. Lycka till! Och vi ses till nästa genomgång. Are you so bro